Vill du komma igång med ett enkelt sätt att spara på? Då kan ISK vara ett bra alternativ för dig. Men vad är då ett ISK? Med ett ISK så samlar du hela ditt sparande i fonder, aktier och övriga värdepapper på ett och samma ställe. Du kan både månadsspara och göra engångsinsättningar. Du behöver inte betala skatt på vare sig vinster eller på aktieutdelningar. Däremot så betalar du en årlig schablonskatt oavsett om värdet på ditt sparande har gått upp eller ner. Dessutom så slipper du deklarera varje enskild affär och du kan ta ut pengarna när du vill. Så välkommen till Swedbank och öppna ditt ISK i mobil- eller internetbanken.